Vänta Ture, vänta. Albert. Nej, Albert. Tänk om han tappar spö. Han tappar inte spö. Han kan det här. Var det bra Ture? Mm. Har du något på kroken? Är det någon fisk där eller? Ja. Okej. Okay. Vad är det för någonting då? Det är en gädda. Är det en gädda? Eller är det något annat? Nej. En regnbåge kanske? Du är jätteduktig. Ta och veva upp den där fisken. Är han tung att veva upp? Jag kan ju ta den. Sitter den fast? Nej, jag kan ta den. Nu sitter han fast i... Vänta Albert, nu kan du. Nu kan han. Nu. Bra Albert. Vänta om du stannar till bara tvärt. Akta nu Ture. Vad ska vi göra nu då? Här får du kakan. Så den var inte liten. Döda den. Nej. Och nu kommer Mulle. Med skjutvapen. Den här måste få släppas ut. Varför det? Jo, för vi har ingen fiskekort. Får jag hålla upp den får vi se på den då. Tjusigt. Hej då fisken.